mest häpnadsväckande vackra demon jag någonsin sett. Jag är inte någon demon. Jag är Mavka. Snart på bio. Den här människan skiljer sig inte från de andra. Han kommer förråda dig. Helt otroligt. Lukas var vid livets källa. Det finns bara ett sätt att stoppa denna ondska. Slå till först! Två världar. Gå och kom aldrig tillbaka. Ett hjärta. Jag älskar att du ser godhet oavsett vad du tittar, Mavka. En sång. Men du har begått samma misstag som jag en gång gjorde. Ett beslut att fatta. Människor och skog. Eld och hat. Utan något slut. Mavka. Skogens väktare. Biopremiär 29 mars.